När du väl är på din första tävling och ska lyfta de här vikterna. Du ska välja vikter du ska komma på. Vad du ska lyfta. Liksom och du har mål och tänka. Oh, så här mycket och göra det här och det här och det här. Så får jag den här totalen. Och det blir jättebra. För det betyder det. Och man skapar fantasisiffror någonstans. Som man kanske inte riktigt har kapaciteten för. I alla fall inte i de omständigheterna man är när man gör sin första tävling. För ens första tävling det är, finns en stor sannolikhet att man inte gör den men med den ställning och stång man har tränat med. För man tränar på att det med med ett rack eller bur. Så att det kommer man definitivt inte göra. Men även om man tränar på en atletklubb så, så kan det vara så att det är inte det, det är det. Det är inte på din klubb. Ni kommer tävla kanske ens. Eh, ni ska tävla på en annan ort med annan utrustning, annan ställning. Det är kanske är ett annat märke på den ställning ni ska ha. Och, och annan stång, andra vikter, eh, annat underlag. Saker kan skilja Så bara de, de rent praktiskt, den liksom utrustning du ska lyfta med kommer kanske vara helt annorlunda än vad du är van vid. Även om det inte har så stor inverkan så kan det, ha en viss skillnad. det kan vara en viss skillnad. Eh, dessutom så är det ju så att eh, du kommer inte lyfta när du vill lyfta. Nödvändigtvis, utan ni kommer vara ett gäng grabbar och tjejer i en klass som ska, som ska tävla. Och eh, de kommer ropa upp, ungefär, eh, eller man ropar upp ditt namn och så är det varsågod och lyft. Och så har man på sig då en minut från att man blir uppropad att påbörja det här lyftet. Och om man inte är klar ja, då blir man underkänd ifall man inte hinner komma, till, liksom, komma ut och lyfta innan, innan klockan är slagen. Eh, till till det så har du tre stycken människor du kanske aldrig har träffat som ska bedöma ditt lyft. Som säger att liksom, ah, men det här gjorde här du rätt, då får du godkänt. Eh, och gör du fel, ah, men då får du underkänt. Och Sen finns det några i sekretariat, några andra medlyftare du inte vet vad det är för någon som står och tittar på dig. Och eh, det kan till och med vara så att det finns en liten publik som sitter och tittar. Och då ska du prestera inför de här. Och du kanske själv har varit van att stå i ditt hörn och lyfta och inte haft någon som bedömer dig eller tittar på dig eller dömer dig. När du liksom dömer, då menar jag inte domaren utan de i publiken som, som dömer dig av att liksom, din närvaro och vad du gör och, så, som, som människa. Då. Eh, och det, det här kan vara väldigt nytt och för många så är det här fruktansvärt jobbigt. Eh, det, det, det är jätte det, det, det är jättetufft och bara den, den miljön är tung och vaj innan man ens har, har vikt på så vet att man ska utsättas för det här. Vissa kan långt i förväg må dåligt och få prestationsångest och, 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 och tycker det är hemskt att stå, stå inför folk på det och Sen levererar och sen misslyckas man och något dåligt. Ja, men då är det är ganska uppenbart för det, det är ju då tre domare som kommer säga om du lyckas eller misslyckas. I det här skedet då, att bestämt sig innan. Vilka vikter man ska ha. Hur mycket man ska få med sig. Att de här vikterna är lite fantasigat. Jag gjorde en trea på, på den här vikten. Så då borde jag kunna maxa det här. Ja, okej. Okay. Men, men den där trean du gjorde i knäböj den, den var ju grund. Alla reps var grunda. Och det var tungt. Du kommer inte få ut den här trean du tror som du har slagit in i den här fantasikalkylatorn som inte stämmer överens på dig. Det går inte för den har aldrig stämt överens med ditt 1RM. Till, till, till exempel en sån sak. Eh, så, så du kan inte ta höjd för det. Du gjorde tre grundare, så du gjorde inte en enda godkänd. Kanske inte ens det att du gjorde en trea pås är vad du faktiskt klarar böja hela vägen till, till godkänt djup. Eh, detsamma gäller för, för alla lyften för, för bänkpress. Men då, då, kan det vara, då, ska, då ska du ha ett stopp som inte du bestämmer när det är klart att pressa. Utan det är en domare som gör det. Rumpan ska vara i hela tiden. Det kan vara en bänk som en annan höjd, vilket gör att du är svårt att veta vart rumpan ska vara. Så är det för tungt, ja, men då sticker rumpan. I marklyft, om du kanske drar en fin femma i sumomark med gummivikter på, på en viss. Men när du kommer till tävlingar är det järnvikter och du ska dra en repetition. Det kan vara jätteskillnad där, för många är det det. Ja, så, så, så det gäller att liksom... Inte hitta på de här siffrorna som man, man inte tror. Man tänker att ah, det här skulle vara jättebra. Det, det är mycket nytt. Det kan vara nytt, som jag säger, utrustningen kan vara annorlunda mot vad lyft med. Omständigheterna runt om är annorlunda. Du har en viss tid att värma upp efter invägningen. Du ska äta och med stor sannolikhet kommer du äta efter invägningen. Eh, Sen ska du värma upp på uppvärmningsytan. Den kan vara jätteannorlunda. Det kan vara att ni ska vara vara det, det kan vara någon krok i ställningen och hörn. Det kan vara någon böjd stång. Det kan vara oklara vikter. Ni ska vara flera som värmer upp på en trång yta. Det är inte alls vad du har tänkt dig. Allting från att du liksom, från att du ska börja, eller från att du kommer dit. Men, men ifall man kollar på din upp, vanliga uppvärmningsrutin du har. Den kanske inte funkar att ha här nu. Du kanske inte har tid och utrymme för att göra den. Då måste du anpassa det också. Det kan sätta på den en liksom mental stress. på dig. Oh, Nu hinner jag inte göra det här. Hur kommer det här bli? och så Utan Man vill ta bort alla moment som möjligt. Ett stort sätt att göra det är att man helt enkelt lite sätter en för tung ingång. Yeah. Men jag tycker man ska ha en ingång i det här fallet. För, för att vikten kommer vara lyften man ska göra är för många det minsta problemet när det är tävling. Det är allt annat. Jag har sett så många. Unga som gamla som ska debutera i tävling och inte dödligtvis debutera utan kan ha gjort några tävlingar. Och man är så uppjagad. Och då att sätta ett mål, en vikt man ska flytta som man egentligen kanske inte klarar. Det kommer inte hjälpa till att den här stressen liksom lägger sig. Utan det kommer bara göra saker mycket, mycket värre. Speciellt också när man känner på att det är tungt och så säger någon du måste ner längre ner i böjen. Du måste längre ner, du lyfter rumpan i bänken. Det var dåligt stopp, du måste låsa ut marken. Du får inte dra stången, under, eller dra, dra stången över knäna. Det, det, finns massa, det, det vill man inte heller ha. Och det här momentet kan man ta bort genom att bara sänka sin vikt som man ska lyfta. Sin ingångsvikt. Och Det, det, det är egentligen det att har man för tung, sätter man för tunga mål och för tung ingångsvikt. Då kanske det är så som jag beskriver, jag Man har gjort tre reps på, på, en, på en vikt och så sätter man. Ah, ja, men jag ska ha det här. Och så sätter man. Ja, ah, men jag gjorde tre reps på det. Det är lagom att gå in på. Ska man gå in på det eh, som jag beskriver i artikeln som jag skrev om det här. Att man går in på 135 kilo. Det är grunt. Och det är tungt. Ehm, och så säger jag, äh, men det är grönt, du måste ju Ja, mm -hmm. jag tyckte ändå att det var lätt. Men, men liksom, ja, jag får, får gå. Så sätter man sig ner, godkänd typ, pressar sig upp med nöd och näpp. Och det är tungt. Och man gick in 135 för man hade målat sen gå 145 för att sen gå 150. Och då gör många den här grejen, okej men då gjorde jag 135 väldigt tungt. Ehm, målet med tävlingen var ju 150. Så då går man antingen, vissa hoppar på och går för slutmålet. Andra går efter sin andra vikt ändå, men oavsett om man har hamnat i det här scenariot jag beskriver. Då kommer det förmodligen vara för tungt och det kommer bli tvärmiss. Så man får med sig ett lyckat lyft med nöd och näppe och det andra var en miss. Eh, och, och det här sätter inte en bra känsla för förtävlingen. Det, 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 det här kommer inte göra att allting blir roligare och bättre. Eh, utan eh, det här blir det liksom ett tungt huvud och liksom en, en tung ansträngning. Man, man har inte alls med sig någon något fjång i kroppen här. Utan det är, man är redan nedslagen. Och så ska man försöka ta sig igenom när man redan har tappat, tappat modet här. Eh, så så, så det är att sätta för tunga ingångar är ett stort misstag många gör. Generellt. Men framförallt sina för, sin första eller sina första tävlingar. Det viktigaste är att du ska få, i min mening, du ska få med dig ett resultat och gärna nio godkända lyfter du inte gick till tok max i sista. Det får gärna vara lite tungt. Men hellre att det är lite för lätt att du klarar det. Och då menar jag även alltså, sista lyften. Jag tycker det är viktigt om de första tävlingarna. Så istället tycker jag att vi sätter en lätt ingångsvikt. Och som jag sa i den senaste videon om samma ämne som jag skrev om. Det är att utförandet är jätteviktigt. Om du har gjort din läxa när du kommer till tävlingen så har du faktiskt har praktiserat utförandet på rätt sätt. Så ska det inte vara några konstigheter. Då har du tagit bort ett stort stressmoment och du är trygg och säker i vad du faktiskt klarar av. Jag tycker man kan gå så lätt som man går på en femma. Det kan vara en tung femma att man har gjort en femma där man har gjort en tung regelrätt femma på. Där kan man sätta som ingång. Vissa skulle jag tycka att det var alldeles för lätt, men jag tycker inte det är det här skedet. Sätter man det som femma då, då kommer man börjar väldigt lätt och då kommer man ha någonstans att ta vägen. Det är När man sätter den här för tunga ingången då har du ingenstans, då har du inget andra lyft eller tre lyft. Du, du har ingenting. Du bränner. Du har ställt i ett hörn och du måste kanske kämpa för kung och fosterland för att få med dig eh, din ingångsvikt. Jag har sett jättemånga, eh, även de som har tävlat länge, som i klassisk lyftning där man kan tycka att sånt här inte borde hända, där man får med sig sin ingång i sista eller till och med bommar ut sig för att man sätter en för tung ingångsvikt. Eh, och så ska det absolut inte behöva vara. Utan sätter man en ingångsvikt där man klarar fem reps på, då, då kommer det inte vara några konstigheter att sen höja i andra och tredje och förmodligen ha mer kvar. Ifall man skulle få ett fjärde lyft så skulle man orka det också. Så på den, den nivån tycker jag man ska sätta Och det. det kommer inte vara någon stress. Det betyder att den sista uppvärmningsvikten man gör innan man går in på flaket kommer vara en vikt man förmodligen kan göra åtta, tio reps på. Så man kommer att göra en lätt vikt som är liksom klar förutsatt att man har skött utförandet. Det är alltid glasklart och så känns jättebra. Gör första vikten. När det är stress, det är publik, det är lite jobbigt. Då har man fortfarande en vikt som är så lätt som man hade kunnat gjort fyra reps till när man står på flaket. Och det tror jag tar bort jättemycket stress. Och i andra ord så, åh vad lätt, det var. Man får ett självförtroende, man får en bra känsla. Man höjer till, till en vikt som nödvändigtvis inte att man måste räkna på, på hur många reps man hade kunnat gjort på dem, Men vi säger att det är en reps du kan göra två, tre reps på. Du höjer den liksom ett gäng kilon. Och samma sak där. Det känns bra. Wow! Och sen i sista du kanske har en vikt du kan göra två, en till två reps på. Och det känns jättebra. Du, du är jätteglad och går ifrån till nästa lyft i bänkpressen. när det bänkpress, ja men då är, det, då, kör du, då är du klar där. Grattis! Men, men sen går du vidare till bänkpressen, till marklyftet och Det här kommer sätta en helt annan ton på hela tävlingen rakt igenom att, att börja så. och Man använder samma taktik i bänkpress, i marklyft. Och det som händer när tävlingen, när dagen är klar, och man kan, så, så står du förhoppningsvis med nio godkända lyft. och Ska du inte ha nio godkända lyft, då ska det vara på att du har gjort slarvmissar. missar du har missat rack-signalen. Pratar om i andra videon att vara var noga med det. Att liksom öva in det. Att du ska stå i böj och bänk. Att vänta lite. Då man säger rack eller att du startar för tidigt. Det, det ska vara de missarna. Men de ska du ha övat på tidigare. För du ska inte missa den här tävlingen på att du inte lyckas få upp vikten. För att du är för svag. Eh, det tycker jag är jätteviktigt. Och när du står här. Drömscenario. Du har nio godkända lyft. Det fanns kanske lite till i alla. Eh, och då är det ju. En tävling som ska komma sen igen om några veckor eller några månader. Och beroende på, är det några månader och du tränar på du blir mycket starkare. Eh, och, och det är fortfarande att du, du vill ta det lite försiktigt, ta det lite lugnt, du vill lyfta säkert, du vill bli bekväm. Ja men sätt då kanske, om sista lyften var lätta och du hade lite till att ge i dem den tävlingen. Så kan det här vara målet att slå dem i andra lyften, andra tävlingen. Det behöver inte vara att du ska gå in och slå PB på ingångsvikten. utan sätt en ingång. Som motsvarar någonstans kanske i närheten av din andra vikt vid första tävlingen. I din andra vikt den här tävlingen så tar du din tredje vikt senaste tävlingen. Och i sista vikten då den nya tävlingen så, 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 så går du för, för någon, någon vikt som du tänker ja, men det här, det här är vad jag kommer, kommer få ut. Det här är max. Så då, då kan jag tycka att då kanske man ska vara lite djärvare och sätta en vikt som är lite hit or miss. Så att det finns en sannolikhet att man kanske missar. Men man ska få te och jobba för den. Sen kommer det uppstå också eftersom det är tävling. När man tävlar då konkurrerar man mot andra. Någon kan vinna, någon kan förlora. Min personliga åsikt är att i styrkelyft så låtsas man som att man inte tävlar. Och man pratar om att man tävlar bara mot sig själv. Ändå ska man åka, skaffa tävlingslicens, åka på tävlingar i tävlingsutstyrsel. Då, då tävlar man mot andra. Det är absolut inte fel att tävla mot sig själv och ha det som primärt mål. Men tycker det, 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 för det var det enda man var ute efter så hade man inte behövt åka på en tävling. Man ha filma sina lyft, kolla så man har samma utförande som man sen slår nästa gång. Eh, utan det är även ett moment när det är mästerskapstävlingar. Det har vi väldigt få av eh, för att vi har en väldigt speciell struktur på styrkelyft i det här landet som man inte har i andra länder i styrkelyft. Eh, men vi har distriktsmästerskap, vi har klubbmästerskap, det finns svenska mästerskap och sen finns det de som anordnar lite mer mästerskapstävlingar. Där det är liksom, amen, om du vinner då kommer du få en guldmedalj runt halsen. Eh, och det, det är ju något man kan också, att man, man kanske sitter, sätter upp ett mål att slå någon där man är och tävla till och börja med. Man kan kolla på rankningen så ser man okej, okay, men det finns 50 stycken i min klass som har ett resultat. Jag ligger på plats 47. Nästa mål så ska jag, jag ska vara 45 när, när året är slut eller, eller någonstans. Eller 40 för den delen. Vad det nu är. eller Bara ta sig upp lite, hitta vart kan man klättra? Eh, är det i rankningen att inte komma sist? Är det att, att, är det att eh, att få, få en bättre poäng. Det, det, det finns flera sätt att tävla mot andra. Det behöver inte vara att du vill de här människorna illa på något sätt. Men, men, men det finns många sätt att hitta för att bli bättre. Annat än att bara titta på sina egna siffror. Och det tycker jag är viktigt också. för att det, det är, står man där på en tävling, då, då är det man ska, man ska lyfta mot varandra. Man, man ska lyfta mer än den som är framför eller bakom en för att klättra så, så, Jag tycker det är ett viktigt moment vi inte ska glömma. Vi tävlar ändå i slutändan. Men det är viktigt att lära sig de momenten också. I annan idrott, i, i knattefotboll och annat, då har man det här att man räknar inte mål och sånt. Och lite där tycker jag man ska göra första tävlingen. Man ska bara liksom fokusera på att eh, göra mål Eh, och, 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 och få känna på hur det är och sen, sen gå vidare. Och det är det som är med de här nio godkända lyften. och ha mer i tanken och inte behöva känna att man slet ihjäl sig för någonting. Utan, utan få, få helheten. Det är så synd när folk kommer från en tävling med fyra godkända lyft och tycker att allt var dåligt och de motsvarar inte sin kapacitet. Men saken är att de... Och veta, det, det är som, som sagt titeln på, på den här videon och på, på det, här, det här ämnet är kapaciteten är målet. Um, nu öppnar jag inte med det, men med då avslutar jag med det. Det är din kapacitet som styr vad du ska lyfta. Inte det du hittar på veckor eller månader innan. För, för, för det, det stämmer överens, inte nödvändigtvis överens om vad du är god för. Så titta på, men, vad kan jag göra? fem? godkända reps, på, eller tre godkända reps. Då får jag ha det som utgångsläge. Då får jag gå in på mina fem godkända reps på, på, på det som jag kan göra regelrätta. Och, och ta mig därifrån och låta kapaciteten för dagen styra mina sista vikter. Så det är jätteviktigt. Ditt mål du hittar på när du liksom räknar på fantasi, drömsiffror och sätter reps. Det är inte din kapacitet utan din kapacitet där du faktiskt är god för den dagen och låt det då styra. Och Sofie, jag önskar dig stort lycka till om du ska tävla någon gång efter att har tittat på det här. Men hej med er så länge.